politik blir till personer, inte något. Vi önskar eftersträva något vi ser som gott. Och vem är snyggast, vem har charm, vem är ett svin? Ideologier skjuts långt ut i periferin. Och ger vi fan i politiken och låtsas leva i ett vakuum utan luft, kan jag knappast bli besviken när jag långsamt kvävs och graven grävs och framtidsvävs runt bortom vår kontroll som spel. Skatt hurra. En seger för en värld bestående av jag, där man söker snabba vinster utan tanke på någon konsekvens, där logiken vanstöps och brister men hålls samman av en tro att jag är jag. Och det kan vara om det är bra, om det är bra för jag. Från barn till äldre, via medel upp till äldst. Ett perspektiv om saknas, ge vad fan som helst. I vilken värld vill vi leva? Och hur ska den ta hand om våra barn? Hur ska äldrevården sortera våra föräldrar mellan ättestupa, fattigstuga, vanvård, lyxvård, hur vi står?